Hej och välkomna till Sotwater, och du har redan börjat skjuta. Idag spelar vi mer... Vad spelar vi? Watch Dogs 2 och... Varför finns det tre stycken Fimietas här som är mina? Som är dina, ja. Ja. Varför är de dina, är frågan. Nej, men de är gröna. Jaha, då är de ju dina. Ja, men varför ligger det tre stycken här? Oh, 18 000 spänn. Ja. Det var inte det här vi skulle göra. Ska jag skjuta? Ser du, det är tre stycken Fimietas så här. Vänta, va? Det är... What? Vad är oddsen? Vänta lite, vi måste ta screenshot. I din grön också. Ja. Ställ dig i mitten. Innan du förstör någon. Ja. Vi tar en screenshot här. Bam, så. Okej, nu fortsätter vi. Hur tar man screenshot? F12. Vi ska downloada i alla fall. Ja, nu gör vi. Men jag vill ta en Fimieta dit. Det är typ 50 meter. 170 meter härifrån. Du, kan du hämta bergen? Varför då? För vi behöver komma upp här. Du. Vadå? Vi behöver komma upp här så vi kan hoppa in där. Så jag tänker vi behöver bergen. Nej, men vi kan bara använda den här. Jaha. Trevligt. Gå inte berserk. Jo. Gå inte berserk, det första du gör är att skjuta. Ja, men jag såg ju, jag trodde inte att det var personer. Nej, nej, det är svåtnissar. Jag vet. Jag blir ledsen. Svåtnissar är så fula. Var skjuter han mig ifrån? Här borta. Du, grenade launcher är skitbra mot svåtnissar. Jag dog. Nej! Bajs med potatismos och lite banankaksmjöl också. Med korvskit! Speciellt korvskit. Göm dig bara, hide! Hur kan de veta var du är? Jag vet inte! Hur långt är det kvar tills du blir spånad? Jag vill inte dö! Jag är här. Men nu är det bara en Fimieta där! Ja, det kanske var en bugg. Hur överlevde de den smällen? Det här kommer bli svårt. Det här kommer bli så svårt! Axel! Kan jag få lite hjälp, tack? Nej, jag downloadar nu. Hopp. Ja. Gud, vad många det är! Gör det så! Nej, patta, fada, pappa, dululej. Det är fusk att stå där uppe. Ni får inte stå där uppe. Jag blir ledsen och dör. Och det vill ni ju inte att jag ska göra när ni skjuter på mig. Han bara, äh! Inga medskap. Nej, du ska inte vara den som kommer undan, och jag får ju allt det där jobbet med att ta bort polisen. De vet inte ens vad de har sin egna dataförsäkringar. Försäkring? Vad är data? Jag har inga skott kvar. Ursäkta. Vill du hjälpa mig? Hur tar man ett foto? Vad har du foto? Tjena, how's it going? Jag kommer dö, jag vill dö, kan någon döda mig? Jag gjorde optioner och saker också, take a picture of them downloading the data, jag gjorde det. Mm. Sådär, färdigt. Får jag dö? Kan någon döda mig, please? Can someone kill me?
Excuse me, can you kill me? Please? I want to die. Die! Oh, där. Där dog jag. I don't want to die. I don't want to die. But now I want it. Cause I am wanted! I'm a really, really wanted man. Cause I am a Lufo, and I am a gangster. I am an Englishman in New York. What? Va? Då ska vi bara gå här. Gå ut här. Du måste leva ärget. Your partner is still in the area. Kom till mig. GG. Tack för att du har klunt en tumme upp. Prenumerera. Ah, GG, no revp. Tack för att du har klunt en tumme upp. Prenumerera. Så ses vi nästa video. Ha det gött. Hej då gött. Hej då.